Ja, släckningsarbetet fortsätter. Det är allt jag kan säga nu, och när det är avslutat, det går ju inte att säga i denna stund så att säga. Det har ju dels tagit tid för att man har varit tvungen att vänta på fartyget eftersom vinden påverkade brandens händelseförlopp, som inledningsvis var under kontroll. Men eftersom fartyget låg fel i vinden så ökade brandförloppet, och då har man försökt, och vad jag förstår, kommit fram en bra bit med att vända fartyget med hjälp av bogserbåtar från Göteborgs hamn och även någon lotsbåt från Sjöfartsverket.